var det äntligen onsdag och ett nytt avsnitt av Totosvenskan. Det är 342 i ordningen. En jävla härlig eftermiddag har vi framför oss där vi ska framförallt fokusera på måndagens matcher som spelades. Det är lite, vad säger man, lite sömn kvar i ögonen på Fredrik Arnesson. Som har varit en lång, tuff men rolig. Otrolig vilken jävla helg man har haft. Mm. Man har ju, hjärnan är ju kvar i Göteborg. Den levereras nog senare i veckan, tror jag. Vilken jävla utskjutning det var i söndags. Fy fan. Det är fortfarande lite lätt slitage från den utskjutningen. Det förstår jag. Men du har haft det bra. Ja, jättebra. Härligt. Vi ska såklart Göteborg visade sig från sin bästa sida. Aha. Det är sällan man får se den så vacker som den var. Både söndags och måndags. Nej. Jag ska eventuellt ner nu i helgen. Då kommer det förmodligen vara pissregn och sådär, nej, som det brukar vara. Nej, okej. Okay. Du garanterar, vi får se helt enkelt. Det är en jävla svansföring när man kommer hit. Och så är det som man hamnar liksom i inre Ryssland någonstans. Liksom. Ja. Våren har inte kommit än, trots oavsett vad Kalle Nilsson säger. Så mycket har vi lärt oss i alla fall. Vi ska prata väldigt mycket om Blåvitt-Djurgården såklart. Jag gissar att många i chatten sitter spänt och väntar på att det ska analyseras och tas ner. Rond 1 mellan Jocke Hanes som också är här. Får jag gissa? Och Fred Arnesson. Får jag gissa? Nu ska den där göteborgaren minsann få höra. Så kan ta. Inte helt rätt stavat heller. Nej. Tycker du att chatten säger det? Så tänker jag. Du har också mycket hur, så här, sänkt dem, Jocke. Ja, men vad fan ska de göra? Hur är läget? Men det är okej i det. Det är okej. Det är okej i det. Det är inte mer än så. Det är väl taget å andra sidan. 2 plus. Jo. Det är så livet ska vara. Och Josse Bladdan är här också. Du ska sitta med som någon form av objektiv part i målet. Annars. Lugnt och skönt idag. Lugnt och skönt för din del. Otroligt lugnt. Ja, men det är också så här taktiskt placerad i studion. Jag sitter ju mitt emellan både Freddy och Jocke. Så att det var ett taktiskt val. Freddy valde hörnet idag. Så han kan sitta och både liksom fysiskt äta men även fysiskt kasta cashewnötter. Jocke, om det skulle bli någonting. Så att, nej, jag lutar mig på cashew idag. Ja, jag lutar mig bara tillbaka och har en Wednesday. Fin eftermiddag. Härligt. Fin eftermiddag kommer det bli. Alla är sjuka. Så även Kristoffer Svan. Därav att jag sitter på den här sidan. Vi ska prata lite om AIKs överkörning av VSK också. Framförallt, vi har ett segment på 20 minuter bussmottagning. Tror det är någon som ser vilken sida du sitter på egentligen som tittar på det här? Ja, det tror jag ändå. De som tittar live tror jag ändå. Ser man det? Fattar det, eller? Nej. Eller? Alltså, nog för att inte vår chatt inte är den mest liksom, smarta i världen. Men så mycket tror jag ändå att de förstår. Vi ska hur som helst ringa upp Noel Milleskog i Sirius som ju fick en jävla flygande start på sin allsvenska session i Uppsala. Alldeles snart. Vi ska dessutom ringa upp Kalle Nilssons hela seriens favorit, kanske Omar Faraj. Och vi ska mot slutet ringa upp Aydin Selkovic. Så att det blir brett om måndagsmatcherna. Jävligt kul blir det i alla fall. Men innan. Hur mår du, Rage? Ja, men jag mår ganska bra. Jag mår bra. Mår du bra? Fan, ett jävla fokus på hur vi mår. Är det någon som bryr sig om det? Ja, men jag bryr mig om hur ni mår, Jocke. Det räcker väl så. Jag vill att det ska vara riktigt illa bara. Exakt. Men innan vi går vidare då, så kan vi ju konstatera att det är fin form vad gäller Toto-tripplarna. Satt ju som en smäck i helgen igen, Freddy. Andra raka, ganska högt odds. Djurgården, spiktvåan där, hade ju plitats ner, den drog upp oddset ganska bra. Så det var ju jäkla trevligt att vi tillsammans med våra vänner på ATG kan leverera åt våra lyssnare. Men på tal om ATG så har vi ju fler nyheter på gång. Exakt. Apropå doja i Göteborg, ska vi vara doja i Stockholm snart. Oj! På O'Learys i 12:an den 17 april ska vi sitta och kika på lite trav tillsammans. Och sen ska vi ta ner Champions League kvartsfinal 2 mellan Real och Bayern München är det, va? Real PSG, City. Va? Real City. Exakt, Real City. Nära där. Exakt. På tal om att ha hjärnan kvar någon annanstans. Exakt, kommer det en otrolig stund där borta. 19:00 öppnar dörrarna och vi släpper biljetterna imorgon på våra sociala kanaler. Så håll utkik och säkra en plats och en fin kväll tillsammans med oss där borta. Ja, håll koll på Twitter och Instagram framförallt. Och så man kan exakt. Jag sitter Kalle och fnittrar här också. De säger tyngsta möjliga uppställning idag.
Alltså liksom man tänker en positiv och sen skriver bara nej men alltså i hektar räknar. Ja, överlägset. Ja, kanske. Ja, kanske så kan det nog nog vara. Men jävla första omgången till sin ända nu då. Alltså vilken även om vi ju såklart man mår som sitt lag har presterat så ändå en som helhet jävla värdig start på den här serien. Mm. Jävligt bra på många fronter och det är väl Mjällby undantaget kanske som fortsatte som Svanen pratade om att de fortsätter vara Mjällby även om de har sagt att vi ska bli bättre offensivt och det är tillräckligt bra för att slå Häcken tydligen. Men utöver det är det ju målregn och kavalkader överallt vad man än har tittat. Nåja. Nästan till. Ja men AIK. Det är liksom stolta gnagare. Det var därför jag sa nästan. Det är väl Mjällby och AIK undantagna. Ja. Resten har ju varit ett liksom... Inte oväntat eller att det var de matcherna där det hölls igen lite. Nej, typisk AIK-seger. 1-0. Ja, så är det väl. Vi ska komma in på det mer. Men har ni någon lite nyfiken i och med att vi förra veckan annonserade våra tabelltips va? Som du också sedermera skapade debatt såväl internt som externt. Jocke Hannes kollar jag på. Då var det spontant. Men allt är ju så nu. Det går ju inte att ha en åsikt utan att man ska liksom skjuta sig ihjäl. Nej, världen, jag rantade alltså. Lite om världen. Det förra veckan. Att, ja, det kanske är det då. Det kanske är att fotbollen, vi brukar ju prata om att läktarna är bara en miniatyr av samhället, hur det mår och så vidare. Så även liksom totosvenskan kanske, att vi ska ha med, och jag rantade om det förra veckan, att det är sämre än någonsin just nu på supporter Twitter. Oh, alltså fan. Folk är fullständigt galna, men det kanske, även det då kanske bara är en spegling av hur samhället i världen mår just nu. Ja, det är ett tvärsnitt av befolkningen. Det gör ju mig mörkrädd, givetvis. Det var körkort på mobiltelefon, helt ärligt. Ja, alltså, jag har ju pratat om det innan, men jag tycker fortfarande att man från liksom, statligt håll ska införa någon form av obligatoriskt frågeformulär till varje medborgare. Och det gäller inte rösträtt, utan det gäller internetuppkoppling. För internet är ingen mänsklig rättighet. Och så får du 100 frågor och svarar du 95 rätt eller fler, så får du en internetuppkoppling. Resten är det, och då får du gå ut och ställa dig i skogen någonstans, för du bidrar inte ändå. Men chatten har man alltid fri tillgång till. Ja, det är med, chatten det är fristaden. Chatten är en Bermuda-triangel. Ja. Chatten motsvarar, vad heter det, Christiania. På mer än ett sätt. Nej, men det gäller nog bara att lära sig liksom utnyttja hur det funkar. Alltså som när vi släppte ett BB-avsnitt efter matchen i måndag, så bara, ja. Ska jag trycka lite på i bild och namn och text här att vi tyckte att det var världens största rån? Ja, men det gör jag. För då vet jag att då kommer jag få 298 kommentarer från Tjommar från Hökarängen som tycker att hur fan kan du skriva så? Och då sprids länken. Och det hatar du inte kapitalisera på heller. Nej, men alltså, om det ändå är så kan jag lika gärna jobba med det, eller? Ja, absolut. Så det är väl ett sätt att se det. Men jag tänkte fråga, på tal om att vi då alltså tippade tabellerna efter en match spelad. Någon form av live känsla. Omvärdering, power ranking. Är det något lag som ni, alltså både positivt och negativt? Ja, utifrån första omgången. Jag tänker mest på nykomlingarna. Mm. Guys, som jag tippade att de inte ens skulle vara liksom, eller runt kvalsträcket, visar ju någon form av världsrekord i naivitet. Tack Jocke. Naivitet och blir ju fullständigt utskåpade av BP. Samtidigt som Västerås i alla fall under stora delar av matchen är mycket bättre än AIK. Och framförallt via Patrik Åslund att han gör precis vad han vill. I många lägen, och Västerås hade väl inte varit helt orättvist om de hade gått därifrån med i alla fall ett mål. Hade ju ett monsterläge, jag tror det är Alvini som får någon superfel träff när han första halvlek. Så det är väl framförallt hur, alltså skillnad på inställning och prestation och uppträdande i största allmänhet från nykomlingen. Att guys ändå med hemmapremiär och så upphypade och uppsnackade som de har varit visar absolut ingenting, medan VSK som också har snackat lite grann men inte i samma utsträckning eller på samma sätt, att de går ut och gör den insatsen de gör mot AIK visar ju också på att de här två lagen är ganska långt ifrån varandra, både spelmässigt men också hur långt fram man ligger i det spel man vill spela själva. Ja, jag känner mig, min tippning känns bra efter första omgången. Jag har Gais dunderjumbo, känns kanon. HBK nästjumbo, känns kanon. Har också HBK ur. Och sen Sirius högt, och de visar ju direkt att det finns. Ja, det hade vi också alla. Vi var ju som alla, det har ju varit vårat lag någonstans. Så jag tror ingen av oss har de sämre än nia i våra tabeller. Och mycket som pekar på att vi pratade ju mycket om, liksom, ska de kunna bibehålla någon typ av höstform in på den här våren? För förra våren var de otroligt svaga.
Och det vi fick se i första omgången så visade det att det är ett, ja, men dels gjort väldigt fina rekryteringar i laget, men är också att räkna med som ett lag liksom som ska ligga på, ja, men övre halvan av tabellen. Jätteklart att säga det så tidigt, men absolut ett mittenlag uppåt. Ja, alltså Halmstad gör ju i princip ingenting, kommer ju inte rätt överhuvudtaget och blir ju ganska tidigt rätt hårt utspelade både fysiskt och spelmässigt av Sirius som såg så nästan läskigt trygga ut i allting de gjorde. Och liksom Hajer och Milleskog kommer in här och gör sin grej. Saleh som vi har pratat jättemycket om. Baltar, alltså det är en bra kollektiv insats över hela planen. Man såg också hur kitten mös när Sirius gör det här 3-0-målet och liksom det var leende från öra till öra. Trots att han var, som vi pratade om i våras, väldigt öppet ifrågasatt och vad var det, 8 raka torsk och allt det där. Men de har kommit en bra bit på vägen, och Stensson som vi har som någon form av också poddfavorit, att han gör en jävligt bra insats både offensivt och defensivt och visar varför han är kapten. Lugn, trygg, duellstark och sådär lagom grinig som han kan vara också. Så det, ja. Ja, vi väntar på svar från Noel Milleskog. Inte tillgänglig just nu, står det i alla fall där. Men vi kan väl passa på att pusha när vi är inne lite och touchar vid Sirius och Daniel Stensson. Då. Pusha för vårt nya tisdagsprogram som ju du och Tapper leder, Josip. Mm. Som jag har varit silly svenskan tidigare, men nu ska vara något form av team of the week är tanken. Det stämmer. Första avsnittet släpptes igår. Igår, och vi ska också säga här rakt ut i sändning för tydlighetens skull att vi gör ju detta tillsammans. Det är liksom inte att vi har 5 olika lag och sen ska man bolla fram någonting, utan det är ett kollektivt beslut utifrån vad man har presterat både individuellt och som lag och utifrån förväntningar och så vidare. Så att jag kan väl bara för sakens skull, vi kör ju 3 back, 2 in i mittfältare, 3 offensiva mittfältare och 2 anfallare. Och det är rätt bra spridning. Det är Mjällby, det är Sirius, det är Malmö, det är Djurgården. Bayern hittar in med dubbla och Noel Törnqvist i mål. Så att, och det, där uppskattar vi också all form av feedback. Så alla de här diskussionspunkterna som kommer komma från vecka till vecka, det var ju, han ville lägga ut det i 30 sekunder innan första kommentaren kom från någon AIK-are som undrade varför Modesto inte var med till exempel. Så att, det är precis det vi vill uppnå också med diskussionen kring det, och som du och Tapper sitter ju också och diskuterar otroligt mycket om. Det är inte så att det är självklart hur elvan ska se ut. Nej, så och vi hade ju ett par bubblare. Vi hade kunnat trycka in ett par namn till från de här segrande lagen. Vi hade ju Jagne till exempel i Mjällby som kommer in och gör ganska bra på kort tid och gör ju assist till matchens enda mål och pratade om Malik Yalcoye skulle tänkte, tar han sig in redan nästa helg? Jag tyckte han var väldigt bra, men det är svårt att få in någon med, som sagt, när man torskar med 4-1. Då kan man vara hur bra man vill. Lite så. Men ja, nej, men det finns mycket att ta av, och det kommer ju bli intressant redan här i omgång 2. Det är ändå Malmö, Bayern, AIK ska ut på äventyr igen, och så får man se om Modesto, citat August Spångberg, en av allsvenskans bästa avslutare. Ja. Slutcitat. Om han lyckas hitta rätt igen. Så vi får se. Efter gjorde väl dubbla struta mot BP Fjol, va? Mm-hmm. Så att Ser du hur många det blir för 50 åskådare på. Ja, jag såg en artikel här att det, om det var 20 sålda biljetter till borta sektionen på lördag. Ja, är det glädjande. Fri jakt på de 20. Ja, såklart fri jakt på de 20. De får ett eget sånt här Asterix-tifo till nästa hemmamatch. Ja, exakt. Med bara ett förstoringsglas. 20 försvunna män. I serier. Men inget livstecken från Noel Milleskog. Ska vi kan väl gå in och ta AIKs match då mot Västerås. Som ju, ja, men vi var väl ganska överens om att det var ju en kanske ett resultat, men även en matchbild som ju var ganska, jag hade väl typ förväntat mig ganska exakt så som det var. Såg ni den här matchen? Jajamän. Inte ni kanske då? Ja, men jag har sett en del av det. Men hade du förväntat dig så mycket Västerås på bollen? Nej, inte så. Direkt i inledningen liksom? Ja, men inte att första, eller att Västerås skulle ha boll var jag ganska ändå förberedd på. Däremot så tycker jag att AIK gör en direkt svag första halvlek. Och det, hade, alltså, det är väl dumt sett, det hade jag förväntat mig. Det vore ju konstigt. Men att Västerås skulle vara bra och att AIK skulle ha tufft på något sätt att komma in i matchen med allt vad det innebär, en premiär på hemmaplan, det är en nykomling som kommer på besök.
bussmottagning, tifo. Ja, men, jag var här, men det går... Glenn Hussein på bussmottagningen, eller drömde jag bara? Alltså jag kom ju direkt från Skytteholms IP nu och har sett AIKs träning. Och så var det ett stort filmteam där. Mm. Då frågade jag sportchef Thomas Berntsen, vad är det för filmteam som är här? Du gick in på innerplan på, det var inte liksom AIKs mediegäng. Glenn Hussein och... så det är väl, jag gissar väl att det är något form av reklam content som ska produceras av något slag. Jag vet inte om han var på bussmontagen. Ja, det var någon som skickade en bild eller en film som zoomade in någon som kunde varit Glenn Hussein. Okej. Okay. Jag tror eventuellt att han kanske var hos våran polare Ralle. Ah, okej, okay. Så där. Eventuellt. Det var mer än vad jag visste. Men, men det var ju sedvanlig bussmottagning, va? Men det är alltid... Det är alltid allt speciellt på något sätt. Det är det ultimata vårtecknet för oss AIK-are. För de som inte har varit där, beskriv. Vad är det som händer? Vart är det? Ja, men det sker? Det är ju precis nedanför Friends numera. Det är ju inte som så mycket annat om du frågar mig. Det är inte riktigt samma som det var på Råsunda tiden. Alltså det är ju inte det. Stå nere vid, liksom nedanför Kolossen, Friends och Mål av Skandinavien. Är det nedanför den här jättestora trappan? Exakt, då, den södra trappan för er som kanske varit där som borta supportrar. Nej, men det är liksom pyroteknik och fyrverkerier och sång och... Så är det någon som klättrar upp på någon hög grej med en stor flagga? Exakt, som blir liksom det här årets bild. Blir det på någon som har tagit den största risken. Hur går de uttagningarna till vem som får lov att klättra upp med den flaggan? Jag vet inte. Det är bara först upp. Ja, kanske först upp. Det enda jag vet att jag håller mig långt borta ifrån att klättra upp på sådana där saker. Sjukt om det hade varit Glenn som stod där. kanske. Det hade kanske haft någonting. Nej, det är uttagningarna. Jag har en test, det är alltså ett formulär och det räcker med att man ska kunna stava sitt eget namn som en uttagningsform, ja, tänker jag rent IQ-mässigt. Ja, så kanske det. Så kanske. Nej, men annars blev ju den stora snackisen, va? Den koreografin som vecklades ut på Norra. För er då, hur högt håller ni den? Jättehögt. Jag tyckte den var jävligt, dels alltså konstverket i sig, att det är detaljrikedomar och det var mycket nuggets i den. Jag gillar ju det som fan. Framförallt grötiga. Mm. Det noterade jag. Ja. Tyckte det var jävligt kul. Och sen... Även The Great noterade den och skickade till bara sådär 28 frågetecken. Ja. Inzoomat på grötiga. Ja, passivt aggressiv. Ja, såklart. Som att han inte fattade det. Som han alltid är. Ja. Men just alltså, detaljrikedomen och den väldigt uppenbara och tydliga. Till min glädje också att det var ju inte många av den unga TikTok-generationen som fattade var referensen kom ifrån. Nej. Så det var ju lite läktarutbildning på det sättet också. Att man är lite kreativ och kulturella referenser. Jag vet att Svanen fick titta 3-4 gånger innan poletten ramlade ner. Vadå? Just... Asterisk? Asterisk. Han trodde ju också Obelisk. Det hette asterisk. Nej, men just med den moderna fotbollen och Sverige som sista utpost. Det är väl det myntades väl egentligen av The Guardian-journalist som gjorde något reportage för Offside. Jag slumrar lite till Offside-podcast. Alltså jag slumrar alltid på dåligt, så det hade inte med den att göra. Nej. Inte att bråka med och så. Men jag hörde nog att de satt och tog lite åt sig kredden för att ha kommit på det här temat. Kan det stämma det, Spångberg? Vet inte. Alltså det jag tänker på ur ett svenskt perspektiv, alltså just benämningen Den sista utposten, det är väl Noah Bachners bok. Har ju den typen, så att säga. Ett samarbete mellan Noah Bachner och Offside. Kanske. Vi får återgå till AIK snart, för nu har vi, tror jag, med oss Noel Milleskog. Hör du oss, Noel? Nu hör jag er och jag ber om ursäkt för att jag är lite sen. Jag har satt i ett möte med tränarna. Det är lugnt. Är man Uppsalas Messi så är det inga problem. Nej, det vet jag inte riktigt om jag är. Men... Alltså det där målet, det var inga små ord man såg från Sirius-anhängarna. Började prata om 240 miljoner och grejer. Nej, men där har jag nog bit kvar till. Ja, det vet men det är kul att det talas gott. Men hur högt liksom, av mål du har gjort, så att säga? Hur högt håller du det här målet? Men det måste nog vara ett av de finare. Med tanke på att avslutet är väl bra i sig, men det är väl det som sker innan som är ganska bra. Sen har jag väl någonting i akademinivå och i juniorkarriären som kan vara bättre. Men i seniorkarriären måste det vara det bästa. Ja, alltså man hajade verkligen till och såklart på, alltså ni får ju en jävla flygande start med det här målet. Hur har dagarna efter nu varit, alltså hur har ni analyserat den här matchen, för att det är en jävla överkörning får man ändå säga?
Ja, men verkligen. Vi kom ju precis från mötet. Så vi pratar om det är en bra match. Vi är nöjda med matchen. Dels att vi gör 3. Vi släpper in 0. Och vi startar allsvenskan på bästa möjliga sätt. Vilket Sirius inte gjorde förra året. Så det är en bra start att man tar en 3 direkt och kan jobba vidare mot dem på det. Men sen också att vi... Många har väl att man tycker att Halmstad är dåliga i matchen, men jag tycker också att vi gör Halmstad dåliga. Vi kontrollerar matchen med stora delar. Det är väl att Halmstad kommer ut och gör det svårt för oss första minuterna i första och kanske första minuterna i andra halvlek också. Men utöver det så tycker jag att vi kontrollerar matchen fullt ut egentligen. Hur mycket, för att, nu ställer jag frågan åt Freddy här, för jag vet att den skulle komma ändå, men hur mycket av det här målet dedikerar du till det du lärt dig i Djurgården under förra säsongen och det alltså som utvecklas på Kaknäs i termer av en mot en spel och avslut för Djurgården då? Jo, men mycket såklart. Att spela på högerkanten har jag gjort sedan jag var liten, så det är någonting som jag har suttit i rygg med igen, ja, men länge. Sen fick man, när jag väl spelade som högerkanten då, specifikt, så fick man möta otroligt bra spelare. Jag fick möta min kompis Samuel då ganska ofta och sånt där, så man tränade ju med otroligt skickliga spelare där också. Jag gjorde ju ett liknande mål i kuppen mot Sandviken där, så att det är väl någonting jag har gjort när jag varit yngre också, så att det sitter i ryggmärgen och man behöver inte tänka så mycket när man kommer i de situationerna. Bra, Djurgårdskvoten fylld för idag, så det känns glädjande. Ja, vi får se. Men berätta lite annars om alltså, jag menar, med tanke på för att återgå lite då till Djurgården, alltså att gå in och göra den här säsongen eller den här säsongstarten utifrån hösten som var i en ny klubb och med allt vad det innebär. Alltså hur viktigt är det för dig personligen ändå att få, ja, men känna lite grann att fan jag kan ju fortfarande så att säga. Jag hörde inte riktigt hela frågan, men jag hörde i slutet. Men det är klart det är jätteviktigt för mig att jag känner att jag kan gå in och göra skillnad. Och att jag kan få förtroendet av Christer och hela ledarstaben. Så att det är jättekul att jag kan komma in och jag kan leverera tillbaka poäng då. Men det viktigaste är ju som sagt att vi vann matchen. Samspelet i den offensiva trion, vi pratade ju väldigt mycket framförallt i höstas om Sirius just offensiva trio, då var det Tashik Matthews och Wessam, nu har dels du då kommit in och så Salek också som får göra mål direkt. Hur liksom träningar och allt det här in till allsvenskan och sen nu också, hur har det känts för er i det offensiva? Jag tycker jag har hittat relationer till alla de offensiva spelarna direkt och även övriga laget. Jag har fått väldigt bra hjälp av lagkamrater sedan jag kom hit och jag fick en bra start med träningsläger det första jag gjorde nästan i Spanien. Även fast jag var skadad då, så man får vara med, man får bygga relationer, man får leva med varandra. Och sen är det väldigt mycket taktiskt i Sirius här, det är mycket i videogenomgångar, mycket taktiskt prat, så att det har varit enkelt att komma in i det och man får mycket, mycket hjälp och det är otroligt skickliga spelare jag får arbeta och spela med, så att komma in i det har varit enkelt, även fast jag kanske inte alltid har tränat som en höger ytter i träning, det har mest varit som nia jag har tränat. Om vi bara tar just träningarna, Noel, det är lite svårt för dig att svara på i och med att du är ganska ny, men det har ju kommit indikationer eller prat från Sirius håll och supportrar om att det har blivit mycket mer intensiva träningar, att det är liksom, dels gruppen gör sin sak men även instruktionerna från ledarstab och allting runt omkring, att det känns som att de har skruvat upp en nivå lite grann. Hur upplever du att det ser ut i vardagen där? Men jag är imponerad. Jag tog ett väldigt kliv i somras här när jag gick från Örebro till Djurgården. Så att, och då kom jag in i det tempot i Djurgården. Så det var ett otroligt kliv om man ska tänka när jag tog från Örebro till Djurgården. Men jag är väldigt imponerad över hur tempot är i Sirius här. Och man får ligga på topp varje träning för att hänga med och få med och bidra. Så att det är en otroligt utvecklande miljö och jag är väldigt, jag ska inte säga imponerad, men det är kul att vara i en miljö där man hela tiden testas varje träning. Du, Kalmar borta till helgen då, på förhand liksom tuffare match såklart, och borde ju också kanske bli en lite annan typ av matchbild. Vad tänker du för den matchen? Det ska bli kul. Spela på gräs. Kommer med största sannolikhet möta ett revanschsuget Kalmar som torskar premiären, men
Det blir en lite annan matchbild förmodligen sett till Halmstad. De är ju lite mer possession och inriktade och lite mer bollskickliga på pappret, Kalmar. Och vi spelar mot dem i en träningsmatch för inte så länge sedan, så att vi har ett hum om hur, vad deras svagheter och vad deras styrkor är. Så att det gäller nu att börja analysera Kalmar redan nu och hur vi kan såra dem. Och det tycker jag vi är, i Sirius är skickliga i. Vi, många olika matchbilder passar oss. Vi är ett lag som kan både äga boll och styra matcher som nu mot Halmstad, men också tycker från mitt perspektiv i alla fall ligga lite lägre och kunna ställa om och kontra med våra spelare som har spetsnabbheten. Om vi, en sista fråga från vårt håll då. Om vi, det vi pratar om träning och träningskultur och de bitarna, tror du att det är en nyckelfaktor i att ni ändå är en så pass ung trupp som ni är, att åldermännen eller då lagfarsorna är Henrik Astergren som inte är lastgammal, Mitov Nilsson som visserligen passerat 30 plus, men att det är en jävligt ung grupp och åldersmässigt ganska homogen. Vad ger det för fördelar rent, ska säga, strukturmässigt och träningsmässigt? Ja, men verkligen, det är en ung trupp och även fast jag inte är jätte ung längre och sånt där, det känns som att man var 17 igår, men nu är man snart 22 och så man har, jag har ju spelat ett par säsonger nu även fast inte så många, så känner man att man själv har tagit kliv och kan ta en större roll i en grupp, och det är såklart alltid enklare när man, ja, men tillhör mittenskiktet av åldern. Men det är också som du säger, de mer etablerade är ju Kastegren och Mitov och de här, och till och med Stensson kan man nästan säga som lite äldre, och han är 97, så att det är en ung trupp och det finns en stor hunger i truppen, och man ser att alla vill tävla om platserna och det finns ingen som kommer ner hit i studenterna som vill bara ställa ut skorna och bara vara här för att det är kul, utan alla vill vara med och tävla och delta, och det finns en otroligt ambitiös grupp och man ser att det brinner i ögonen och alla vill vara med och bidra till att få vinna matcher. Härligt Noel, stort tack för att vi fick ringa till dig. Lycka till i helgen också. Ja, tack själva. Ha det bra. Tack. Hej. Tuttosvenskan är som ni vet sponsrade av Telia. Fyller Allsvenskan 100 år i år, och det bästa sättet att samla alla matcher som spelas, inte bara i Allsvenskan utan även från Superettan, Serie A, La Liga och Champions League, är att redan nu direkt signa upp sig på Telia om man inte redan har gjort det. 399 i månaden, och då ingår allt det vi nämnde här tidigare. Ingen bindningstid och man kan börja streama omgående. Det är Telia. Det är Telia. Ni som inte såg det här live på YouTube, ni missade nog alltså Selects bästa produktplacering genom tiderna. För till slut så var det bara Select-mässan kvar i bilden här på Noel. Det tyckte jag var snyggt jobbat av dem. För visst har de Select, Sirius? Jajamän, ställe. Ja, snyggt jobbat där. Ja, smart. Sirius, Kalmar, är det Geis till och med också, va? Jag vet som inte. Select. Jo, vet jag vet inte. Oklart. Vi ska kasta oss vidare, Kalle. Vi kan ju klicka in numret till Omar Faraj där. Det kan du väl utan till. Jag har ett favorit. Ja, har du favorit, Kalle Nilsson, som ju älskar Omar Faraj. Jag med, såklart. Kalle har ju preppat ett enormt frågebatteri här nu, som Kalle har. Var det assist där? Assist, ja. Jajamän, assist. Kanske bästa AIK igår igen. Eller i måndags. Varför då idag? Det är onsdag. Ja, en av dem i alla fall. Jävla gryende form. Verkligen. Och, har så... gjort den där platsen till sin. Det får man absolut säga. Och det var väl, vi pratade om att förra säsongen var ju den liksom grisinsatsen, om man ska kalla det, mot Blåvitt borta. Det var säsongens bästa match. Jag tycker att han har blivit mycket mer, hur ska jag säga, produktiv i de här löpningarna. Att det inte bara är löpningen för löpandets skull, utan det händer saker. Han låser fast, han drar på sig en, två spelare. Han hittar bättre rätt i synk med sina lagkamrater också än vad han har gjort tidigare. Och såklart gynnas ju jättemycket av att spela bredvid Pittas. Att få in den relationen mellan dem också. Att veta när Johnny ska gå och inte. Och att när han själv ska göra det han ska göra. Exakt så. Omar Faraj, välkommen tillbaka till Tuttosvenskan. Tack så mycket. Hur är läget? Bara bra själv. Det är bara bra med oss. Vi har börjat toucha lite grann vid matchen i måndags mot VSK. Stort grattis till segern. Om vi börjar ändå i änden kring uppladdningen och allt som är traditionsenligt i AIK-fall och sådär. Hur var det att komma till Friends med allt som var runt omkring? Stort, alltid mäktigt. Speciellt när man vet att fansen har
bra alltså, bemötande i början. Det är alltid mäktigt att komma in där i början. Och tifo tycker jag var otroligt. Ja, jag håller med dig. Det har ju fått väldigt stor uppmärksamhet. Många AIK framförallt såklart som har hyllat det. Alltså hur mycket, för din del, hur mycket hinner du ta in och tänka på det när du väl kliver ut? Just då inte så mycket, men man ser liksom det stora bara och det såg mäktigt ut. Sen efteråt så får man se mer detaljer och så, men det var mäktigt. Jag måste fråga Omar, jag ser du har tagit bort plåstret, men hur fan mår näsan egentligen? Jag tror bra, alltså lite svullen bara, men... Ja. Ja, det är ingen liten smäll du åker på heller. Nej, fan, men det är fotboll. Det sjuka är det alltid jag som åker på de där. Och också så efter, alltså det är efter 30 sekunder. Ja, exakt. Ja, fan. Välkommen in i säsongen. Ja, det enda jag kollade upp var fan, jag tänkte... Ja, inte så tidigt. Men Omar, själva matchen då, det är ju en första halvlek där man, för oss som var på läktarna, men även lagkamrat Anton Saletos var inne på det i pausintervjun och sådär. Det är en första halvlek som inte är jättebra. Vad sa ni till varandra i paus och hur löd liksom analysen av varför det inte var bättre första 45? Nej, första 45 var absolut inte bra, speciellt med nivån vi har och... Alltså spelarna som var på plan, kvaliteten. Jag tycker vi kunnat spela mycket bättre i halvlek. Var det liksom mer att få igång varann och spela vårt egna spel. Och jag tycker att det är mycket bättre i andra halvlek där vi har mer kontroll. Och de får inte så bra lägen heller. Så, och lyckas också göra 1-0 och hålla nollan. Du är ju inblandad i målet. Man har ju sett, jag hyllade ju Rui Modestos avslutsteknik. Jag tycker ju att han är briljant i de där lägena. Men just den typen av mål där det är, alltså, ja, framförallt kanske Rui men även Pittas emellanåt också. Med det spelet in bakom backlinjen. Hur mycket av det där är liksom intränat så att säga? Hur mycket av det där är AIKs sätt att spela fotboll? Ganska mycket. Speciellt när jag blir rätt vän så vet jag att det alltid finns löp som man... Man är redo bara på, om inte det känns bra så fortsätter man bara med boll. Men man är redo på att kunna sticka in också snabbt. För man vet att de oftast gillar att löpa bakom och oftast snabbare än sina motståndare. Vi pratade innan vi ringde dig Omar om att hur din roll, att du har vuxit in i den mer och mer. Och liksom från hösten och avslutningen på säsongen fram till nu och försäsong och sådär. Hur känner du att du har kommit in i den och hur funkar samarbetet med till exempel Pittas? Eller som du säger att du vet att när du är rättvänd då kommer Modesto på kanten och finns som alternativ där. Hur funkar det tycker du? Jag tycker mycket bättre än förra året. Speciellt nu, det känns som jag börjat förstå rollen mer och alltså, hitta mina medspelare i bättre lägen och sen sätta upp sig själv i bättre lägen ibland också. Innan var det mer bara kneg om man säger så. Nu försöker jag också fördela sätta upp medspelare i bra lägen och komma själv i bra lägen. Så jag känner att jag har blivit bättre på de flesta delarna där. Men jag är fortfarande lite intresserad av just pausen där. För att det, som du säger, jag tycker AIK kommer ut mycket bättre. Och även om, alltså det är klart, efter målet så Västerås flyttar upp lag. De byter in Jabir som är ett jävla fyrtorn och sådär. Och får ju vissa halvlägen så. Men korrigerade ni någonting taktiskt? Eller var det mer bara såhär, fan boys, nu måste vi höja oss. Det är våran hemmapremiär, så här kan det inte se ut, eller vad? Ja. Nej, jag tror det första råkade bli... Att i pressen typ hamnade lite mer man-man än vad vi... Jag vet inte, det råkade bli så. I andra blev det mer att vi kom rätt istället och ställde oss mycket mer rätt och försvarade bättre därifrån. Men ni var inte chockade över liksom Västerås, för de var ju otroligt spelskickliga i första. Och de gör ju en bra insats för att liksom komma ner som nykomlingar och spela på Friends Arena och alltihopa. Jag tycker de gör en bra match också i helhet, men jag tycker vi kunde göra det bättre i första. Om vi blickar lite framåt då, så BP redan på lördag, speciell match på många sätt, dels för dig då, din gamla klubb, men också speciellt utifrån att det kommer inte vara ett massivt stöd i form av AIK-supportrar som bojkottar den här matchen. Yes. Har ni liksom internt i truppen eller sådär, har ni pratat någonting om det, att det kommer vara speciellt på det sättet? Nej, vi vet att supportrar inte kommer vara där, men vi får... Försöker göra det bästa. Vi vet att de stöttar oss från tvn i alla fall och får göra det bästa utan dem. Kan eventuellt vara så att ni får besök på Karlberg också lördag förmiddag. Ja. Så att något form av stöd ändå. Men vad känner du annars då? AIK har ju, alltså,
på pappret, nu visade det sig, och det, vi som har sett Västerås visste väl om att det skulle vara en ganska tuff match, men på pappret har ju AIK en start på säsongen där, ja, men där man kommer vara i alla fall på förhand favorit i ganska många matcher. Hur viktig tror du starten kommer vara för AIK för att det ska bli en säsong som vi kan minnas med glädje? Jätteviktig faktiskt, speciellt med att nu, alltså vi i laget känner att vi inte gjorde en bra match men ändå lyckas vinna. Det är otroligt viktigt. Sådana små detaljer är jätteviktiga. Förra året hade vi gjort en sämre match, hade vi åkt på stortorsk. Det hade inte varit som nu. Nu lyckas vi vinna även fast vi känner att vi inte var bra. Och det känner jag är bättre. Det känns som det är större krav då på oss själva. Och ja, det känns bra. Du svarar på min nästa fråga alltså ganska enkelt själv, men just den biten, alltså att kontrasterna mellan att hade det varit det här läget för 6 månader sedan så hade ni förlorat och nu att ni har kommit mycket längre, vad beror det på, vad är det ni har tryckt på i de bitarna? Kan vara allt, kan vara den perioden då också att vi hade sämre självförtroende till, alltså som lag liksom, att det hade gått så dåligt så att när det väl börjar gå lite dåligt i matchen att det blir som dominoeffekt. Nu blir det som lugn. Det är ingen fara. Alltså det kan gå fel här och där. Och så löser vi det på vårt sätt. Och nu så vinner vi och tar våra 3 poäng. Även fast vi inte var så bra. Så jag känner det var bra ändå. En spelare som kastades direkt in i startelvan som är ny är ju Eskiled som spelade nere till höger i den här matchen. För dig som tränar med honom varje dag och sådär, vad kan du säga om honom? Jag tycker att han gör en bra premiär. Ja, tycker också. Hårt jobbande spelare och ja, jag tycker han är bra. Han är ganska ung också. Speciellt, jag vet inte hur stor skillnad det är på norsk och svensk fotboll, men honom, det är lite mer fans, premiär kan vara skönt och han gjorde en ganska bra match tycker jag. Så han ser bra ut. En sista fråga från mig, Omar. Vi blev ju jätteledsna här när vi hade den här helgen som vi hade vädermässigt och premiär och allting. Och sen kikar vi ut och så kommer det 2 decimeter snö över Stockholm. Hur besviken var du över vädret? 1-10. Nej, det är det värsta. Jag skulle nästan lägga en 10. Jag minns bara att alltså jag var glad över att det var sol förra veckan någon dag. Det var jätteskönt väder. Sen så vaknar jag någon dag och ser bara lite snö. Jag tänker att det är ingenting. Dagen går och så kollar jag bara ut och ser så mycket snö. Jag blev nästan, jag fick nästan vinterdepression. Du var riktigt nära på att ringa Henning och bara, vet du vad, jag har känning i baksidan. Det blir ingen träning idag. Ja, så det var skönt med 3 poäng. Annars jag tror att man hade varit kvar hemma och sagt hjärnskakning eller något. Ja, jag tror, du säger det alla känner. Ja, jag tror många kan relatera till just den känslan. Men jag kan glädja dig, Omar, med att det är kortvarigt. Helgen ska bli fin. Det är det viktiga. Det kanske var ett aprilskämt. Vem vet? Ja. Härligt, Omar. Lycka till på lördag. Tusen tack för att du fick ringa till dig igen. Tack. Må bäst. Ha det bra. Hej. Totosvenskan är sponsrade av Boomerang, va? Nu när fotbollen är igång så betyder ju det att oavsett vad man känner om vädret just nu som Omar Faraj eller som alla vi i studion så är våren här och sommaren också på gång, Freddy. Och sommarens plagg från Boomerang. Linneskjortorna. Jag sitter i en vårens färg. Du har en otrolig vårkänsla idag. Även fast det är snöigt ut och så tänkte du att så här, fan, jag kör lite linne idag. Ja, men så är det. Vi har ju fått pröva på lite olika typer av linneskjortor från Boomerang. Det är högsta kvalitet på allting. Det är långärmat, det är kortärmat, finns i alla typer av färger och sådär. Så att det är riktigt bra grejer. Vi har dessutom en kod TOTO30. Ger 30% rabatt. Så att gå in på boomerang.se och kitta er nu, va, inför sommaren, utserveringar och allt vad det kan vara. Stort tack till Boomerang. Härligt. Har han en framtid som vädergubbe i tv annars? Omar. Alltså Omar som meteorolog. 15 år. Vilken dröm. Alltså vi hade ju piggat upp med meteorologer som inte, alltså de ska ju bara rapportera, men som lägger mer värderingar i det. Han har lite känslor. Och... Ja. För vad han berättade var ju egentligen att det hade snöat bara. Ja. Det var grymt, sätt, var det. Men på ett sätt som gjorde att man blev glad. Så att man kan nästan gå ut nu i snön idag. Och leva med det på något sätt. För att Omar gav oss energi. Ett riktigt avancerat 1 april-skämt. Ja, att någon skickar ut så mycket snö på gatorna. Fan vilken gåshud. Ratta in sena rapport. Och så klipper vi till vädret. Där står Omar Faraj och berättar om högtryck. Som sveper in över Sverige. Vilken dröm alltså. Ja, herregud. Det hade... Men
Jag vill inte riktigt släppa AIKs tifo. Alltså, det var otroligt. Nej. På så många sätt också. Jag tycker att så här, det styrkan i det också var ju liksom att det var inte för AIK, det var för liksom hela den svenska fotbollen som budskapet kom ifrån. Det var liksom också det som gjorde att jag tror att så här, många kan stå bakom det där tifot. Att så här, vi pratar för den svenska fotbollen och hur vi värnar om den och hela det arbetet. Så att det var 5 av 5 tifo. Alltså, något av det bättre man har sett i svensk fotboll faktiskt. Ja, nej, det var alltså speciellt just på det sättet. AIK Plus, AIKs ja, men, egna kanal, det hade en uppsittarsändning dagen innan där några killar från AIK Tifo var med och hintade lite om att det kommer bli ja, men, lite annorlunda mot vad man är van vid. Så det var det ju verkligen, men just det du var inne på, Josef, innan vi ringde Noel Milleskog, att alltså det som jag tycker har varit så jävla kul är när liksom det har kommit bra bilder på det och så sitter man och zoomar och så hittar man de här små detaljerna. Ja, men som att där Jönköping är på kartan, där var det en liten kyrka målad. Alltså små roliga grejer. Mm. De blåa klassiska husen uppe i Hagalund var med och så vidare. Mm. Så många sådana nuggets i den som också, utöver hela budskapet som sådant, som stack ut. Så att, men generellt en jävla, alltså vilken otrolig start, läktar och tifomässigt över hela landet. Och det är också så här, för hade AIK kanske kört ett klassiskt nu kör vi tifo som hade varit traditionsenligt, så hade ju rubrikerna hamnat i Göteborg istället. Och den massiva, liksom hela arenakorren som kördes där. Och det är målningar, det är hyllningar till stora supporterprofiler som har avlidit, en historisk liksom genomgång, en uppmaning att hur illa det än är så har vi liksom varandra och det är tillsammans som vi står starkast. Det var ju också 5 av 5 på alla sätt. Och det är ju samma där, om man zoomar så bara shit, vad fan, det är inte foton detta. Det är mål. Alltså det är, man blir fan häpen varje gång. Ja, och när vi ändå pratar, vi ju mycket under förra året om återväxt på mindre eller i mindre föreningar och deras läktare, Mjällby, med liksom en hel bortaläktar OH med hyllning till grundaren av Mjällby AIF, när han som en gång i tiden sålde marken till föreningen som där Strandvallen ligger idag, och Sirius med en Uppsala hyllning med liksom en blinkning till Labyrint, lokalt hiphopband också. Och sen, också alltså, en kul detalj där var ju, jag såg att det blev en diskussion, för att det är i ena hörnet så är det ett brinnande tåg. Jag såg att det var någon som var så här, vad fan handlar det här om? Och vad ska det här symbolisera? Och det var lite olika idéer. Mm. Men ja, Sirius folk får väl rätta mig om jag har fel. Men jag har förstått det som, och det var min första tanke också, ska jag vara ärlig med att säga. Jag sa, men det är väl Stockholms, är det inte en känga mot alla Uppsalabor som liksom håller på AIK eller Djurgården eller Bayern istället? Och det är väl så, jag tror att det är ett brinnande pendeltåg till Stockholm. Exakt, och det var alltså jävla härlig detalj, måste jag säga. Den älskade jag. Ja, det var riktigt fint. Malmö körde ballonger. Vi körde en blinkning till 90-talet. Ja. Jag körde lite konfetti, ballonger, lite stripes och en stor frontbanderoll. En frontbanderoll, så himmelsblå dominans. Och det satte ju också tonen för vad som sen utspelade sig på läktaren. Så att när man ser alla såna här historielösa 19-åringar som går och pratar om att det är någon jävla mellokorre på bortas, då kanske ska sitta ner och hålla käft och utbilda sig. Gilla lite mycket det narrativet också i och för sig. Ja, men det är väl klart att du gör det. Men i övrigt, nej, men det är såklart. Alltså, all kritik som påpekar om att vad fan är det här, det är ju bara ren historielöshet, och att det kommer folk med åsikter som precis gör. Jag fick det skickat till mig, något jävla TikTok-klipp från Pekings hemmaläktare där någon liksom fotar, eller så här, filmar genom Pekings hemmatifo och lägger ut och bara säger Malmö med Mello, eller Mello Malmö och sen någon dödskalle. Alltså Att Peking och framförallt Tapper inte tar sitt ansvar och lavettar vederbörande på grund av det här. Ja, men nu har vi tjatat här i 2 år om att ni inte ska ha det här flaggtifot varenda gång. Ja, men och så kommer ni med något nytt och då så blir det hemma och gnäll. Och då är det hemmapremiär mot Bayern, och hemmapremiär är alltid, och det vet jag, det kommer komma kritik. Det är allmän flaggdag, så just då kommer det köras liksom megasize över hela läktaren och 2 pinnar och just allt det möjligt. Så att, ja. Men Fredde, det var någon sorts halsdukblinkning som Johan hade, va? Ja, en jättestor scarf liksom. Den är svårjobbad borta sektionen. Ja. Den är ju formad som en halsduk. Så att, exakt. Där är ju tanken ganska smart. Vi är inga änglar. Men är väl en gammal klassiskt halsduksmotiv? Har du koll på det? Ja, Blue Saints. Ja, Blue Saints. Ja, det är väl föregången till Jankaminerna. Ja. Exakt. Så. Men just det motivet. AIK körde ju något liknande bortom Norrköping i fjol ju. Med en gammal Black Army klassisk halsduk så liksom. Jag tänkte om det var motivet också som sådant. Ja, den är jag faktiskt osäker på om det liksom är en klassisk halsduk så. De har väl i sådana fall adapterat den också, att de har liksom, vi är inga änglar står det väl, och sen Blue Saints. Mm.
Så otroligt, alltså sån jävla inramning det var på Gamla Ullevi. Alltså det var sånt jävla tryck när man kom in, och göteborgarna taggade ändå upp spelarna lite för mycket där inne på avdagen. De kunde inte riktigt hantera det där, kändes det liten, som, när väl matchen började. Liten också shoutout till att vi börjar se den tyska trenden i Sverige med nedgraffade borta. Ja, det var... Jalusierna var... Jalusierna fick sig. Det var en liten detalj som... Och jalusierna har man ju också använt som trumma en gång i tiden. Alltså, ofta när man är i Göteborg så slår man på dem för att förstärka någonting. Men att nu få in sig, med sig sprayburkar och graffa ner dem och skriva och allt vad som dök upp. får man ändå ge dem? Alltså, jag... Absolut, jag tycker att det var en nice grej på ett sätt. Så, syntes det mycket på TV eller att det var graff på själv? Jag tänkte inte på det där och då, utan jag tänkte på det när den började dyka på sociala medier. Men det kan jag ändå tycka är, alltså graffkulturen går i hand i mångt och mycket med supporter och ultraskulturen liksom. Men det här som har varit, på tal om tyska influenser eller internationella influenser, fine med graffande, det kan jag leva med. Men vi kan skippa de sönderslagna liksom, toaletterna på bortasektionen. Ja, som har blivit en jävla trend i Tyskland. Ja, det var ju... Alltså, var och varannan bortasektion är totalt sönderslagen. Ja, jag tror Hansa Rostock gjorde något jävla kaos. Ja, ge fan i toaletterna. Och framförallt, ge fan i toaletterna i DT. Det var ju Agges älskade pub. Man får bara köra så här hål i marken istället. Ja, men fick ju inte slå sönder. Fick ju gå ut med något jävla Facebook-meddelande. Så här, ge fan i våra toaletter. Ja, men bete er. Jag menar, för notan hamnar ju ändå hos bortalaget. Ja, så alltså det är lite, så är det. Lite som att gå slå sönder toan på sin egen träningsanläggning. Men egentligen. Du vet hur de är, Jocke. Nyrika jävlar. Ja. De har råd med det där. De har råd med graffa framförallt. Men vi tar oss över till den stora matchen då, som var på Gamla Ullevi. Vi kan börja i Jocke-änden, tänker jag. Uppladdningsmässigt och sådär. Inför, innan besvikelsen han komma, så att säga. Hur vår kyst Göteborg, och ni har, det är väl någon form av, så halvny tradition med någon form av ischmarsch genom stan och så innan premiären, eller? Det har varit ganska länge nu, som jag kan minnas det, men det, alltså, det är ju inte sådär, det är inte sådär Bayerns officiella marsch som bokad sedan länge, men det är väl mest, det är väl mest att, alltså, eftersom alla ändå är uppe i de kvarteren så kan man lika gärna gå ner tillsammans, och så har det byggts det på mer och mer varje år. Det är väl något sånt. Lyxen med att ha en arena mitt stan, va? Japp, den enda. Ja. Ja, just lyxen det. Med det. Mm. Ja, nej, men så det var ju en fin dag tills runt matchminut 27 ungefär. Allting skett sig. Vad var känslan på förhand då? Alltså när startelver kommer och som Fred är inne på, man börjar komma in på arenan och det börjar sjungas upp och sådär. Liksom. Hur var förväntningarna? Ja, men jag skulle väl säga så här, att på förhand så känner vi nog att så här, okay, vi får ett av de svåraste motstånden vi kan få i premiären. Men om vi sätter alla våra grejer och gör en jävligt bra match och får saker och ting med oss, så är det inte så att Djurgården är överlägsna oss. Och det tycker jag ändå man ser den första halvtimmen när man spelar på lika villkor, så att säga. Vad som händer efter det klarar inte IFK Göteborg modell 2024 av. Och där är Djurgården så pass mycket bättre och har så pass mycket speciella spelare. Så att det där är det slutar. Ja, men alltså första kvarten, då är det ju svettigt liksom. Det är ju Mackan Danielsson där bak som liksom själv nästan motar bort IFK Göteborg, och man är orolig liksom för vi pratade om också inför matchen, att vi minns Svenska Cupen-matchen. Det var ingen walk in the park för Djurgården heller när vi möttes på Tele2, utan Göteborg står upp bra och vi ska ha stor respekt för dem när vi kommer ner. Sen är det klart att matchbilden förändras ju radikalt med det röda kortet, och efter det så är det ingen snack om saker. Men jag tycker att IFK Göteborg står upp otroligt bra första halvlek då. Så här, det för våran del, det får ju inte fortsätta att bli såna här, ja, vi var bra men det hände. Nej. Vi var bra men det hände. Mm. För då kan det gå riktigt snabbt ut för om man inte får liksom träff någon gång. Men jag tycker ändå att man ser att det är ett helt annat jävla, alltså jämför med premiären förra året när Marcus Berg nickar in självmål i helt håglöst lag. Liksom. Det här är ju något helt annat, liksom, tycker jag, ändå. Men nu när känslan har fått svalna lite, vi är många som har lyssnat på BB-podd. Och, ja, så här, lyssnar du på den? Det är bra lyssning. Ja, men jag uppskattar det också när man går in i studion så direkt efter match. Och liksom, det blir ju väldigt liksom känslofyllt och allting får komma fram. Så, men så här, i efterhand så känns det ändå som att ganska många ändå har landat i att... Ja, men, det första, om vi ska bara prata om då sekvensen som leder till det röda kortet sen på Kolbein.
det är ju att liksom det första gula han får där på Schüllers, när han tacklar Schüller bakifrån, det är ju 50-50 att det blir gult i ett sånt läge. Mer oftare att det kanske blir gult än att det inte blir gult. Det kan vi ju någonstans enas om. Ja, men jag har en väldigt tydlig bild av det här. Och det ska man väl säga också. Alltså, det som sker under en match, om man slänger iväg en tweet. Alltså, jag slängde iväg någonting medan det var ett uppehåll när Schüller låg ner. Då visste jag ju såklart inte att han hade liksom var skadad. Utan jag kände väl mest bara att det här är, oj shit vad de får med sig mycket. Som man känner när man är där. Lite tips då, som Marcus Tapper också fick på lördagen. Ja. Fimpa twittrandet under matchen. Ja, fimpa lura. Ja, men det var ju ändå ett uppehåll där. Jag var irriterad. Men jag menar, när alla känslor i alla läger är så starka. Fast det gör ingenting heller. Nej. Men att det kommer in folk efter då som så här, tycker, ja, firar du att han har brutit foten? Bara, men det måste väl alla fatta att jag inte gör. Men, nej, det gör det inte folk. Nej, nej. Och som du säger också, Fredrik, vi går ju in i studion direkt efter. För vi har ju liksom som något mål att så här, innan folk är hemma så ska det komma ut ett avsnitt efter. Och då får man de rena supporterkänslorna. Då är man ju inte där för att vara något jävla FN liksom. Utan då får man så som man känner. Vad jag tycker idag, det är väl liksom, det är kanske en lite mer nyanserad bild av det jag kände då. När man har tittat på alla situationer efterhand och kunnat kolla och sådär. Jag tycker att, hur lång tid har vi? Kör på! Ja, men du vet ju, Fredrik, att jag har ju hyllat Djurgårdspubliken tidigare. För att ni lyckas sätta en otrolig jävla press på er hemmaplan. På motståndarna, på domarna, på alla som är där. Det finns en enorm frustration hos mig och hos oss att inte vi riktigt kan få till den hemma på Gamla Ullevi. Arenan är för liten, det är för lite folk. Vi är för långt ifrån planen med de aktiva sektionerna och så vidare och så vidare. Och det finns inte heller riktigt den heta kulturen, eller vad man ska säga, att liksom alla mot, eller så vi mot alla liksom. Man kommer till men jag tycker ändå att den känslan infann sig lite liksom, på era läktare. Men att spelarna inte riktigt kunde balansera upp känslan. Nej, men det blir mer och mer så. Man har ju sett klipp från folk som Djurgården som reser sig upp och jublar och sådär. Och folk som lackar ur. Och jag blir glad att få se det. Vad fan, står inte här? Står inte här liksom? Och, men precis. Men vi tillåter kanske lite för mycket fortfarande, både från klubb och från supportrar. Ja, ja, men alla är välkomna. Vi är goda och glada. Men det måste det vara ett slut på också. Mm. Så det finns en stor frustration, för att jag tycker att i den här matchinledningen så tillåter Glenn allting. Alltså det tar 15 sekunder innan just Colbane blir kapad av Lidsholm på ett sätt som, alltså, det är ju grövre än det som man får första gula. Ja, men kan också gult. Alltså, jag tycker det är grövre än det han får första för. Och det är någon annan situation där Gulliksen har uppe dobbarna i ansiktet på Malik, liksom, med ganska sträckt ben och sådär. Men det är också en sekvens där båda två går in ganska hårt. Men så här, mot bakgrund av det då, att det då det är vi som ska börja få korten på våran hemmaplan, det är en otrolig frustration från våran sida. Mm. För vi tycker liksom då, han sätter den i, bara okej, det får smälla. Pang, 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 pang. Men plötsligt så får Colbane ett gult kort som bara, men det passade inte in i resten av matchen. Och sen så måste vi alla fatta att jag är inte dum i huvudet. Det andra gula kortet han tar, det är sånt jävla hål i huvudet på honom. Och där är det han som avgör matchen. Men jag tycker det sätts en ton i det här som gör så här, de situationerna som uppstår borde inte, alltså alla situationerna från Lidsholms första tills liksom det blåser straff. Alla de situationerna som uppstår borde inte leda till att vi har ett rött kort och en straff emot oss. Förstår ni vad jag är ungefär? Liksom? Jag fattar precis vad du menar. Däremot, om man ska vända på det, Lidsholm i det läget när han ger Colbane den smällen efter 15 sekunder är han ju smart, för att han vet att han kan smälla på lite för hårt och komma undan. För att, så pass tidigt. För att Glenn har inte i sig, eller någon domare, det spelar ingen roll om det är Glenn eller någon annan, du har det inte i dig att ge efter 15 sekunder ge ett gult. Nej. Då ska det i princip vara ett överfall där du... Men då skulle vara men på samma oskrivna regel så skulle ju Glenn kunna skita i det andra gula kortet på Colbane.
För att så här, de här två jag ger nu, det ska nog inte vara det tillsammans ett rött kort. Alltså, man kan inte hålla på de oskrivna reglerna. Vissa, det är samma som straffen. Det går absolut att inte blåsa straff där också. Men så här, alltså så här, situation för situation, jag hör vad du säger. Däremot, alltså så här, straffen som du säger, om det är gult, om du som hävdar här nu att det är 50-50 gult att ge Colbein det i den första situationen, om det är 50-50, jag tror, eller så här, utifrån bara rent objektivt, jag tror att Glenn bedömer med att Colbein kommer in ganska snabbt, eller med hög hastighet, och mot en Schiller som har ryggen emot. Ja, han kommer från blind sida. Ja, han kommer från blind side, det är det han tar. Det andra, där ska ju Colbein absolut inte sätta sig själv i den situationen. Nej, men den är ju, den är ju glasklar. Och där är han ju övertaggad. Den kan vi glömma. Ja, den är ju liksom en anomali. Men det som du, alltså så här, om du bara bedömer att han kan absolut släppa den första också. Mm. Det är bara instinkt som gör att han tar ett gult där, för att säga okej, men du kom in rätt hårt, han var inte beredd, nu sätter vi nivån där. Men det ska man också säga när vi pratar om det, alltså att Schiller sen landar jävligt olyckligt, det är ju inte för en fulhet av Colbein, utan det är ren oflyt. Ja, liksom. Exakt. Men det känns också som att det lite hamnar med i bedömningen, alltså fan jävlar vad det tog illa på honom. Så känns det, jag vet inte, jag kan inte veta vad Glenn tänker. Liksom. Nej, men det bidrar till liksom känna fan vad orättvist livet är för oss. Jag hör precis vad du säger, däremot om man lyfter perspektivet, jag tror att det som de svenska domarna, det var väl 10-tal matcher förra året som var liksom typiska sådana här, nu pratar vi bara om domarmatcher. Och där är det ju att det är inte besluten i sig, utan det är konsekvenserna som följer av ett avgörande beslut. Colbein inblandade, jag kommer ihåg, aldrig svurit så mycket i mitt liv som när Colbein blir bokstavligen liksom söndertrasat lår av Buhari Ibrahim och går därifrån. Han får gult. Mm. Och då tänker man, vad fan är nivån? Och det är liksom, för om tittar man beslut för beslut i sig, jag tycker Glenn gör en dundermatch. Mm. Alltså han är bra. Han är riktigt bra. Däremot om du tittar helhetsbilden, att vad en enskild, om vi säger felaktig eller tvivelaktig bedömning gör för följderna i efterhand, där måste ju han kunna på något sätt ta sig tillbaka in i matchen, om man nu hävdar att han har tappat den. Mm. Men det som den stora kritiken har varit mot den svenska domarkåren i allmänhet är ju att du kan plötsligt under ett segment på 10 minuter släppa allt, och i den 11:e minuten då är det plötsligt, då är det ingenting tillåtet, för att då domaren gjort bedömning att nu har det gått för långt. Mm. För där måste man ju också hitta en bättre taktkänsla för vad ska man tillåta och inte, vad är bestraffningsbart och inte. Annars blir det ju en tombola där det kan sluta precis hur som helst. Och sen så tycker jag också att det mer och mer känns som att det byggs upp narrativ inför matcher. Och jag tycker väldigt ofta att domaren liksom sveps med i dem. Till exempel det här med Lukas Bergvall nu, att vi måste skydda honom. Och han har byggts upp till någon liksom, den nästa Zlatan. Och han är grymt jävla duktig. Men det är ju inte så att han har ju nästan fått ett sånt där liksom, en liten egen fil på något sätt, att han ska skyddas till varje pris. Alltså nu kommer jag falla emot mig. Men, är vi inne på AC-diskussionen? Egen regelbok? Det var väl ingen så specifik händelse mot Lukas Bergvall narrativet innan var ju lite så här. Blåvitt kommer gå in och vara så jävla övertända. De kommer gå in stenhårt, bla bla bla. Och det är klart att domaren också påverkar. Ja, nu händer precis det som alla ser här liksom. Och jag tror inte att han medvetet gör någonting. Men jag tycker att the sum of all fears blir lite orättvist för oss, tycker jag. Så här, för mig då som någon form av objektiv som inte gillar något av era jävla lag, men alltså, jag fattar ju vad du far efter, Jocke. Jag förstår ju verkligen alla blåvitas frustration just 100%. Sen när det också det exemplet du tar upp med Lidsholm, alltså så här, isolerat kan mycket väl vara ett gult kort, särskilt när alltså det andra gula som Colbein åker på är ju, det går att dra paralleller däremellan. Det är en liknande typ av spark han träffar. Exakt, ingen sula, men en spark ganska högt upp som är liksom ganska ful. Ja. En liten markering så. Ja. Och när man ändå har med sig den också i färs minne. På samma spelare. Ja, men och så åker man på det andra gula på sin hemmaplan i en hemmapremiär. I minut 27. Jag fattar 100% den frustrationen. Samtidigt som jag ju också är helt med liksom de flesta andra egentligen, inte bara Djurgården utan de flesta andra, att så här, jo men det är också korrekt. Situation för situation. Straffen tycker jag är så här, straffen är om man verkligen bara ska så här, bedöma Glenns insats, straffen är jag så här, wow, hatten av. För att den där typen av situation, det där ser man ju ganska ofta, alltså den typen av liksom skarvnickar när bollen tar på någon form av bortre hand som är ute en bit. Men den är rätt svår att se i min bild av det. Men det är ju en sån klassisk, om man liksom ska dra
till någon form av var liksom, snack som vi liksom, inte att det är bra så, det fattar ni allihopa, men det där är en sån straff man ser varje helg ute i Europa som VAR går in och tar, som domare missar. Den är sjukt enkel att missa. Glenn går in och kör manuell VAR. Sen älskar jag också hur Hummet reagerar. Djurgården har historiskt inte reagerat så mycket, men han går ju verkligen upp och är skogstok i Hummet. Mm. Och jag hoppas och tror att Glenn tar straffen ändå. Men Hummet verkligen, han kokar ju. Hummet gör i det läget vad Oscar Wendt gjorde borta mot Malmö. Mm. Exakt samma. Ja, han uppmärksammar ju domaren på att hallå, någonting händer här. För det kommer ju inte direkt heller. Och skillnaden, detaljen i båda de reaktionerna är att de kommer direkt. De kommer verkligen som att så här, va? Alltså som att det är det sjukaste någonsin att han inte har blåst den. Och det är samma domare i båda matcherna. Ja, okej. Okay. Ja, det är väl linjedomaren som tar det till och med, tror jag. Men det är samma huvuddomare. Men här har jag också en del av, alltså, det är inte bara Hummet. Sen är det är ju straff. Ja, men så det är inga konstiga, men så det är inte bara Hummet, utan det är domaren blir omringad där ju på ett sätt som inte ska vara. precis, alltså ett par minuter tidigare så har ju liksom Glenn tryckt till Malik när Malik försökte ha en diskussion med domaren om du ska hålla käften liksom. Så det är svajet som verkligen skaver på något sätt. Ni förstår vad jag menar. Ja, och återigen, jag fattar verkligen att man som blåvitt tar den liksom. Och jag tycker ju då att så här, det här ska vi inte ha emot oss på våran hemmaplan. Hade detta varit i Stockholm och bakvända liksom situationerna, så hade inte Djurgården åt på de här domsluten. Det påstår jag. Och det ligger på oss. Mm. Det ligger på blåvitt och den blåvita publiken och de blåvita spelarna. Det är inte att Djurgården har liksom fått en fördel, utan det är vi som inte har tagit våran fördel. Och det måste vi bli bättre på. Det blir också så annars är ju Gamla Ullevi och blåvitt ett alldeles lagom lag att visa upp för en domare eller för en annan spelare eller whatever, att Jag kan minsann komma här och visa att jag inte påverkas av en hemmapublik. Mm. Annars är vi precis lagom där vi är nu. Och det är en bortglömd faktor i när Malmö slutade sjua. Hur det såg ut när en spelare blev tacklad eller när det ifrågasatte saker. Han fick ta varenda strid själv mot 5-6 motspelare. Det var ingen problem. Alltså, bara några månader efter säsongslutet, första träningsmatchen. Alltså, snubben hinner inte ens landa på marken innan det är 5-6 lagkamrater som plötsligt, ej vad fan. Alltså, att som Jocke säger, att det är lika mycket upp till laget och spelarna och tränarna att jobba in den mentaliteten i att, men vänta nu. Vi tar inte ett skit. Utan eller, att det går över så att man bara fokuserar på det. För då kan, alltså, det är också så olika på olika domare. Liksom. Eller när, vad heter det, den enda instruktionen Victor Gustafsson fick när Brännan tränade Mjällby. Den enda instruktionen han fick i den matchen. När Sebastian Larsson går fram till domaren, då ska du också göra det. Mm. Du behöver inte säga någonting, bara följ med. Mm. Och Sebby, svans, liksom. Och Mjällby vann den matchen borta mot AIK. Men Seb blir ju tiltad. Mm. För att han tittar ju bara, vad vill du? Ja, vad, stick. Och Victor bara står bredvid och bara, tjena. Ja, här är du, har ju frågor, jag har också frågor. Så. Och man bara, liksom, hur du kan påverka genom sådana små saker. Och men det där, som du säger, att hålla dig på rätt sida gränsen. Och där blir som hela tyngden av Djurgården just nu blir numret för stor för tyngden av blåvitt. När det kommer till sådana här liksom avgörande situationer. Det var ju extremt i den här matchen. Det hade lika gärna kunnat vara så att, ja men Kolbein, du fick ett gult bara. Och sen så missade han straffen. Och så blev det något helt annat. Men där tog det slut för oss. Liksom. Ja, men och det, är ju, det gör ju också att så här, man jag kollade den här i efterhand i och med att jag var på bussmottagning då. Va? Men det blir svårt att så här, alltså både ur ett Djurgårdsperspektiv och ur ett blåvitt-perspektiv så är det så jävla svårt att säga, okay, vad fan ska man dra för växlar av det här då? Att det är ett rött efter 27 och det är en straff efter 39 eller vad det är. Och matchen är över. Mm. Så här, jag känner ingenting liksom, när vi pratar om power ranking. Vilka lag, alltså, ja, ni vinner med 4-1, det är klart att det är imponerande. Men så här, ja, det är så konstiga förutsättningar på något sätt. Så jag vet inte riktigt vad jag ska tycka eller tänka om det här. Alltså, förstår ni, jag är lite förvirrad. Nej, och sen så är det andra faktorer för mig då. Så här, nummer så att vi släpper in 2-0-målet vi gör på en jävla hörna som Lukas Bergvall får nicka. Ja, det är ju dåligt försvarsspel. Kom igen. Liksom. Hausner mot Bergvall. Den ska Hausner vinna 99-100. Verkligen. Och sen har vi en hel del positivt. Vad kan det ändå i det på något sätt? Vi har en 18-årig målvaktsdebutant i Elis Bichisari
som går in och gör exakt det han ska. Han har inte en chans på något av skotten, för det har ingen målvakt. Men är riktigt lugn och trygg med fötterna. Vi har Malik som vi kommer nog prata om ganska många gånger. Åh, helvete vad fin han var. Som på så här, att det inte blir mer överlägset, det beror ju på att Malik tar två personers jobb på in i mittfälten. Mittfältet. Och sen så har vi också att Paulos Abraham får komma in och visa att jag är med i den här matchen också. Jag kan göra mål och jag är jävligt kylig. Så att det finns en del, och sen såg att en del hånades för att folk jublade liksom för vårat 1-4 mål då liksom. Ja, men alltså ärligt talat. Det är också ganska mycket på en premiär. Det är ganska mycket folk som går dit i barn, och det är väl klart att de ska få jubla för ett mål. Och skillnaden mellan 0-4 och 1-4, den skulle jag ändå säga ganska stor rent mentalt här. Kördes målgingen? Ja, det gjorde det. Mm. Det kanske... Jag lägger värdering i någonting, jag bara frågade. Men är det legio att efter 0-2? Eller efter 2? Jag vet inte. Efter 4 skulle jag säga. Nej, bara, ja. Alltså, det kommer ju så pass sent också. Ja, men det finalen det kommer i 70:e typ. Ja, men det är Lex Peking mot oss. Om man bara tittar på förra liga. om man tittar på förra året så gjorde, hur många omgångar tog det innan vi gjorde mål? Ja, du ringde för fan in live. Vi har gjort mål, klick. Är det fjärde eller femte? Ja, jag orkar inte. Men det här lovat att jag ska slippa snacka om förra året. Två grejer har jag avslutande innan vi ska fokusera lite mer på Djurgården då. Till att börja med, Paulos Abraham nämnde du, som ju gör målet. Halmstad borta till helgen, i och med då Kolbeins frånvaro till den matchen. Vad kommer ändras? Hur pusslet görs? Alltså det finns ju lite olika sätt att göra det på. McCauley har ju spelat in i mitt, alltså ja, lite under försäsongen. Det kan mycket väl bli tal om det. Det kan också bli tal om, ja men i så fall så kommer ju förmodligen Oscar Pettersson gå in i elvan. Sen har vi ju ganska bra beställt på in i mittfältet. Vi har ju en Adam Kallén man absolut kan slänga in på en ganska sunkig plan borta mot Halmstad. Jag skulle inte heller bli helt chockad om 15-åriga Benjamin Blantrin skulle få gå in och spela. Det skulle vara väldigt Jens Asko att göra det. Så att det finns en del att laborera med. Skulle jag behöva gissa nu, så skulle jag ändå gissa på att man flyttar ner med McCauley och in Oscar Pettersson för att liksom få in en tilltänkt startspelare. Men inte Paulos Abraham in redan nu då, tror du? Det handlar väl bara om fysisk status för honom i så fall. Men där kan det väl kanske bli tal om nya position också. Så att det är det. Jag vet inte. Och min avslutande fråga, jag vill inte helt släppa på träningen imorgon och kolla. Ja, jag vill inte helt more släppa koreografin, va, som var inför, som ju var, som jag nämnde, över hela arenan, vilket ju såklart gör upplevelsen ännu fetare på något sätt, men lite detaljer bakom målningarna och sådär, för där har du bättre koll än vad jag har. Ja, men det är ju framförallt en ultraslegend i Blåvittled som heter Errol, som gick bort här tidigare, som får den största hyllningen. Det är det man kan fokusera på. Sen så är det nog inte riktiga personer de andra, utan det är AI-genererade, höll jag på att säga. Men det är väldigt fel. Men det är framförallt så är det en hyllning till Errol det här till fot. Ja, det var otroligt. Gå in och vi har lagt upp bilder på de flesta, tror jag. Men in och kolla och njut av det som... Med brasklappen att inte jag alltid har all koll på allting. Jag fattar. Djurgården då, Freddy? Ja, Djurgården! Det var väl en ganska väntad starthälva ändå som skickades ut, får man väl säga. Fallenius ute till höger igen. Känns ändå som att, alltså vi har pratat lite om den positionen ju, att ja, det är väl den som kanske är lite oklar på något sätt, och ingen har riktigt sådär exploderat där, vare sig om det varit Fallenius eller Harris eller om det nu har varit, men det känns väl ändå som att han börjar göra en litet sin, eller? Jo, verkligen. Jag tycker han gör en bra match, för att ha haft en ganska tuff försäsong, så tycker han kommer in och gör jättebra på högerkanten, och precis som du är inne på att han cementerar sig nog där, och sen så liksom mycket av den här känslan som Jocke beskriver, det var ju liksom det man ville komma hem med ifrån Göteborg, just ha den här segern och på det sättet vi tar den på, för att vi vet ju själva, alltså, det är klart det är skittufft att få ett rött i 27, men det är inte heller alltid det syns så mycket på planen, och tycker jag överlag, så jag vet inte en... Jag skulle säga att svenska lag är generellt sett, alltså, direkt dåliga. Ja, men det är sällan det liksom är 4-0 på ett rött kort. Nej, så det ska Djurgården verkligen ha, det jag var inne på, så här, jag vet att jag är förvirrad över insatserna, alltså
5 plus att gå och göra 4 kassar efter det. Och sen så tycker jag inte heller att vi liksom, det finns mycket förbättringspotential i den här insatsen. Liksom, det är ju inte en 5 plus insats av Djurgården. Vi sätter våra chanser, absolut. Men Gulliksen ganska isolerad matchen igenom. Men står ju där som målskytt när väl matchen är slut och när väl får läget, så är han ju otroligt påkopplad, och Danielssons straff är ju också hur fin som helst, och Lukas Bergvall fortsätter göra mål, och sen är det ju liksom ett jävla under att vi har två mittbackar uppe som gör ett sånt jävla, alltså, vet du, anfallsmål. Alltså. Det är sånt som kommer när man har medvind, va? Alltså, Danielsson drar en klack till Mirotelje. Det är en misslyckad nedtagning. Nej. Alltså, jag fattade inte om folk drev om det. Han pungar vidare den. Alltså, han tar ju ner den på vänsterklacken mellan benen. Ser att Teno står där borta och Teno placerar in den. Alltså, det är sånt klassmål. Så har vi strul där uppe på nya rollen. Det är upp med Teno och Marcus Danielsson. Vet du vad, det enda jag kunde tänka på när jag såg att Mirotelje hade gjort mål var, ja, Fred, det som ju hade långtidsspelet över 16,5 målskyttar, 4 olika i premiären. Tackar! Alltså, otroligt. Nej, det var så jävla fint. Och Danielsson går därifrån med 1+1. Fortsatt, alltså, vilken dominant han är. Alltså, att han tackar nej till svenska landslaget är en stor förlust för svenska landslaget. För så bra han är just nu och den formen han visar upp. Och verkligen att ha hämtat igen sig från det där Kina-äventyret, det är ju totalt bortglömt nu, för så bra. Alltså, första 10-15, det är han som motar bort alla IFK Göteborgs inlägg och liksom offensiva chanser. Och där saknade man en NO94 Lars källor upp ganska ordentligt, ja, men ändå började motas inlägg. Ingen som kunde sätta emot där inne riktigt. Det måste man ju också fatta, men det är väl klart att det blir adrenalinspel blir det. Ja, men alltså, att kunna vinna en match med 4-1 och ändå vara lite missnöjd, båda är ändå väldigt gott för den här säsongen. Och någonstans också känslan när Malmö går och vinner med 5-1 och vi ska vara någonstans utmanaren där uppe, så var det ändå lite press på att fan, vi måste ta en 3-poängare idag, för att vi har ett svårt schema nu kommande matcher också. Så att vi går och vinner med 4-1, det gav ju en sån otrolig mer smak, och var ju ingen dålig stämning på borta klacken. Men där måste också, fan, efter matchen liksom, står det ju göteborgare där uppe och spottar ner på klacken. Alltså, det är så äckligt beteende, alltså, att stå och hålla på med det här. Tradition. Det är så det alltid, det har kastats och hivats. Och ja, vi har varit... Det var fint, det var ändå några göteborgare som rök från långsidan också. Det var ju, satt ju en Djurgårdsfamilj på 4 personer på långsidan, liksom längst, alltså närmst våran klack. Och när jag tror att det blir 3-0 eller 4-0 till Djurgården, då är det någon berusad göteborgare som går fram till dem och blir lite gurgel, och det är några göteborgare som ryker där då i den sekvensen, och de hade man inte att stå och kolla på när de rök därifrån. De hade inte rykt på Tele2 om de var djurgårdare. Det är det jag menar. Ja, men det här måste vi bli bättre på. Nej, men sen ska man inte hoppa på en familj. Det är inte det jag menar, men Vi måste lite banter får man absolut tåla, ja, men när det blir liksom handgemäng, det nej men alltså, snarare då både djurgårdare eller göteborgare eller vilka som helst som är på en läktarsektion som inte är deras, alltså, om ni beter er som fittor liksom, så finns det ju en stor risk att någon annan kanske... Men de visste ju också om att de satt där. Det var ju inte så att de gjorde några överväldigande gester. Nej, men du förstår. Man har ju sett bilder på folk som reser sig och verkligen firar i ansiktet på någon på fel sektion. Det vad jag menar är att någon annan kan ju få betala priset för det sen. Vi såg ju någon film där från långsidan där det var någon göteborgare som bad dem sätta sig ner, och det var någon patch som skulle ryckas och grejer. Och det ska han göra. Det ska han göra liksom. Men man ska inte, ska man spela galen så får man också vara beredd på konsekvenser. Sen är det ju skillnad på om du är ett kompis. Och spela galen, det är också så här, är du ett kompisgäng på 3-4 grabbar som sitter på långsidan och spelar Allan, då får du räkna med att folk kommer att reagera, och det gäller överallt i hela landet på vilken läktarsektion du vill. Däremot om det är liksom familjer och kids och en morsa och farsa, det ger inte någonting. Bara ge fan, det är bara dålig, ja, dålig reklam. Sitter någon i närheten av mig när det blir så, då går ju mitt topplock 200 gånger. Tur för mig. Beroende på hur man gör det. Ja, men
Tur för mig då är att de som sitter bredvid mig, deras toppklock går långt innan mitt. Så jag mitt behöver aldrig gå liksom. Du bara skickar fram dem. Du framstår som lugn och harmonisk. Nej, men. En snabb grej bara innan vi ringer Aydin. Klockan börjar bli mycket. Men jag tänker på med Schüllers frånvaro. Mm. Och den diskussionen som har varit med Djurgårdens in i mitt fält om att det är väldigt många. Och hur ska man laborera och få in. Nu kommer Sabovic in och gör det med den äran. Noterbart dock att han går in före Albin Ekdal. Mange kommer in i slutet också. Hur tror du att Kim och Tolle tänker och hur kommer man laborera med det in i mittfältet här under våren? Just att det var Besard som kom in, det påpekade Tolle också efteråt, att Albin har inte liksom den fysiska statusen just att han klarar av att spela då. Vad blir det, en 60 minuter va? Exakt. Mm. Och det är eventuellt att då hade han kanske behövt byta ut honom i minut 80 och det hade gör man inte kulbali. I sig. Exakt. Ja, 20 min. spela lite mer. Så att det är mer den fysiska statusen på Albin Ekdal som gjorde att han inte blev inbytt i det läget. Hade det röda kommit kanske i minut, eller skadan kommit i minut 60, då tror jag Albin Ekdal hade kommit in. Men det var just att Besar har en bättre fysisk form och också tycker jag visat en väldigt uppåtgående form i Djurgården som gör att också att han förtjänar att komma in. Sabovic, apropå potentiella röda kort där då. Där fanns det några stycken. Ja, han spelar ju alltid på gränsen. Det ska han också. Men jag tänker på, alltså, om vi bara tittar på konstellationen på mittfältet och spelare för spelare. Lukas vet ju alla att det är på lånad tid, men jag tror att det gör nog mer för Djurgården än någonting annat att det är just Schüller. För att han är nyckeln på det inne mittfältet. Det är den som ser till så att alla andra kan göra det de är bra på. Om Bess är bra på att liksom gå in i duellspelet och ta det fysiska medan Rasmus kan ta hand om resten. Eller om det är Mange eller om det är Albin, det spelar inte så stor roll. Men när han är nyckeln, att han nu blir borta så pass länge, det kommer bli jävligt kostsamt. Ja, det tror jag också. Framförallt så är ju den rimliga, alltså om man ser utifrån roll, så är ju ersättaren Albin Ekdal. Exakt. Så där ja, nu vet jag inte exakt hur mycket han har i benen så att säga, men jag menar det är häcken om en knapp vecka på hemmaplan. Ett häcken som visserligen såg jävligt dåligt ut mot Mjällby, men man bör nog försöka få Albin spelklar så fort som möjligt. Verkligen, och nu tänkte man ju inte någonstans att det skulle bli en sån här allvarlig skada på Schüller som nu är borta våren ut. De har inte kommunicerat vad det är för skada, men han opererades i Göteborg igår. Ja, men de har inte liksom kommunicerat om foten är av eller vad det kan vara. Men han är i alla fall borta hela våren. Det pratade ju jag också mycket om när Albin kom, att ingen någonstans förväntar sig att Albin Ekdal har 30 matcher i benen, lika så Rasmus Schüller. Därför är det en väldigt logisk värvning. Men nu är det just på grund av Albin Ekdals status som gör att det är tveksamt om han kommer gå in. Hade Albin Ekdal haft den fysiska statusen så är det ju en rak ersättare som gör att man inte kanske kommer sakna Schüller på samma sätt som man kommer göra nu när Albin Ekdal inte har den fysiska statusen. Och det kommer nog mycket kommer nog peka på att det blir Besard som startar välförtjänt mot häcken. Jag tänker bara på reprisbilden. Jag såg ju matchen med Tapper på en lokal här i närheten. Det var väldigt mycket ljud också. Men just att först när man ser liksom den i slow motion så tänker man att det är 100% knät. Alltså att man tänker att han hamnar i någon konstig vinkel och du vet lägger tyngden. Sen när man ser foten, Nej, det var hemskt. Ja, man är glad att den inte hängde löst i alla fall. För han haltar ju ändå ut. Och det är också lite oroväckande att man tar ut honom på det sättet att han inte åker ut på bår. För han stöttar ju ändå någonstans. Och det är också så här, för man vet ju inte, det kan ju vara någon spricka så att du kan inte ta av skon för att det är ännu värre. Så bara linda runt och gå ut. Liksom, synd för Rasmus Schüller också. Och framförallt för Djurgården, för vi vet hur mycket han betyder. Och när han var borta tidigare säsonger också så har det ju påverkat spelet väldigt mycket. Mm. Så är det. Nu har vi med oss Aydin Selkovic. Hur är läget, Aydin? Jo, det är bra, tack. Hur är det själva? Jo, det är bra. Vi har precis avhandlat en dryg halvtimme blåvitt Djurgården här. Det fanns mycket att ta med sig från den matchen, men mycket också från eran fight mot Elfsborg. Vad säger du om er insats? Två helt olika matcher om man kollar till första och andra halvlek. Första halvlek, kanske första 35, är vi helt katastrof. Jag tror knappt vi kommer över planhalvan. Och sen i slutet på första halvlek och så nästan hela andra halvlek så är vi gamla Värnamo igen. Vi spelar bollen snabbt, vi tar fram bollen. Och vi höjer oss helt enkelt, både som lag men också som individer. Så att nej, två helt olika halvlekar och en rätt så godkänd insats om man kollar till helheten. Ja, alltså ni, som du säger, jag håller med om att första halvlekar ni ju kommer inte alls upp i den nivån. Men hur viktigt är det ändå på något sätt att gå in i en pausvila? Visserligen besvikna över prestationen, men att Wendersson har smält in den här 2-1-baljan.
Jag gissar att den ändå gör någonting mer att säga, vad fan, okej, vi var usla de här första 45, men vi är ändå med. Vi kan fortfarande göra någonting av det här. Nej, men det är klart, alltså, när man får in ett mål, speciellt också när man har spelat dåligt, så får man en boost. Det blir ju att man känner, okej, men nu har vi ändå kontakt, vi ligger nära. Till skillnad från om vi hade spelat så dåligt som vi gjorde och gått in i paus med 2-0, då hade det varit lite tuffare mentalt. Men så här, när han får till den där drömträffen, så känner man ändå, man känner sig levande. Så att det var otroligt viktigt mål för oss. Jag kan säga, det var väldigt viktigt för många i fantasy också, som fick en assist på den passningen där innan Wendersson stundrar upp den. Hur viktig del har du av målet, Aydin? Vad sa du? Hur stor del har du i det där målet, tycker du? Ja, utan mig hade han inte gjort mål. Det är lite så, va? Nej, det var skönt att få en assist där också. Gratispoäng, alltid skönt. Men sa Anes någonting specifikt i paus då, med tanke på att ni inte var nöjda med första halvlek? Nej, men han sa framförallt att vi måste spela bollen mycket snabbare, att inte invänta deras press, utan bara spela bollen snabbt till varandra och ta ytor när vi får den. Så att det var mestadels det. Men sen tror jag också mycket var att, som ni var inne på innan, vi gjorde det här målet som gav oss den här skjutsen in i matchen. Så att ja. Och sen om man tittar på ditt avslut, det är 4-5 spelare framför uppradade inom linje och du väljer att gå på första stolpen. Alltså målvakten står ju fastspikad på linjen och kunde inte göra någonting. Är det någonting vi kan förvänta oss mer av den här säsongen? Det hoppas jag. Jag har sagt till mig själv att jag kommer skjuta mycket i år. Nej, det var skönt. Jag visste på något sätt att målvakten förväntar sig kanske att den kommer i bortre, och samtidigt förväntar sig kanske av sin försvarare att han skulle täcka den ytan. Så att, nej, det var skönt att se den gå in och inte behöva vänta 25 omgångar eller vad det var som förra året. Ja, men exakt det. Alltså, vi hade ju med dig liksom både inför förra säsongen och så ett par gånger under säsongen också. Alltså, vi vet ju om att du själv har stora förväntningar och krav på dig själv. Men i fjol så fick du ganska tung start. Alltså, hur viktigt mentalt är det ändå att få... Alltså, man kan skämta, det är viktigt med poäng och du får en gratis assist och sådär. Men jag menar, du är en poängspelare. Det måste ändå betyda jävligt mycket att gå ifrån det här med 1+1. Nej, såklart. Det betyder jättemycket. Framförallt målet och assisten, den räknar jag knappt med. Utan jag fick se i efterhand att mitt namn stod med där. Men nej, det är skönt såklart. Den här bördan man hade förra året i hur många omgångar som helst kändes som att den släppte direkt nu. Men sen har jag också med mig en skön känsla från förra året med tanke på min avslutning. Så att att få göra poäng och mål direkt, det är klart, det höjer självförtroendet och det blir man kan spela med en helt annan känsla nu. För man ser det som du nämner i början där, att ni är ett helt annat lag i andra halvlek och att ni hittar tillbaka till er själva och det ni är vana vid. Men vad skulle du säga är den stora skillnaden på motståndet jämfört med förra året? Vi var ju bortskämda med ett Elfsborg som låg rätt och kontrade och kom till sina lägen och var effektiva. Och jag ska vara helt ärlig, när Hedlund gör 2-0 tänker man, okej, men nu är det stängt och låst. Men istället att... Dels genom egen prestation att ni tar er tillbaka, men vad tycker du att Elfsborg är sämre i, eller på något sätt är skillnaden jämfört med i fjol? Ja, det är faktiskt en bra fråga. Jag tycker fortfarande att de är klass Elfsborg. De har många bra spelare. De tog in Arben Seneli nu också som är klass. Man ser direkt att han kommer vara bra för dem. Men alltså, de är ju typ samma. De gillar sina spelvändningar. De gillar att utmana via kanten, så att... Så jag hade sagt i det stora hela så är de samma lag. Men vi får se. Men du, det kom ut en nyhet här till oss under sändningen att det kanske inte var helt dumt att inleda borta mot Elfsborg, för att hemmapremiären för er en del, med tanke på snöfallet som ju drabbat oss alla, höll jag på att säga. men det kan eventuellt bli hemmapremiär även det på Borås Arena. Ja, det kan bli så. De sa till oss för en månad sedan att Finnvedsvallen ser bra ut, att det kommer nog bli premiär där, men sen idag fick vi höra att det är lite osäkert. Så jag tror förbundet ska dit imorgon och kolla, och då får vi svaret också. Ska de dit och skotta förbundet eller? någonting ska de göra. Men det är hemmaplan för oss också, Borås Arena. Vi är vana med det där, så att ja.
Precis, och å andra sidan om man tänker så här, det kunde varit värre. Jag fick ju vår kompis Jonte som håller på Kalmar, han brukar skicka en gång om dagen vad som händer med deras jävla konstgräs. Tydligen hade kommunen vägrat att skotta i morse, så Kalmar fick träna inomhus i någon jävla innebandyhall. Så nu, du hör, ni kunde haft det värre. Ja. Ja, exakt. Nej, de skottar för oss idag, så att, nej, men det spelar inte så stor roll. Vi ska ut och vinna matchen, sen om det är på Borås Arena eller Finnvedsvallen, det spelar inte så stor roll. Men att det är Gais i en hemmapremiär, med tanke ändå på din bakgrund och sådär, vad gör det med dig? Nej, men man är taggad såklart. Man har varit där en gång i tiden och man vill ju alltid göra mål på sina gamla lag, så att det ska bli kul att spela faktiskt. Så både varit i Gais och i ÖIS, kanske dyker upp någon sån vit t-shirt under det, så Samba rödblått om du är mål. Nej, men jag kommer fira i alla fall om jag är mål, sen får vi se vad det blir. Härligt Aydin, lycka till mot Gais då, tack för att vi fick ringa till dig. Tack så mycket, tack, ha det bra. Hej. Tja. Hörrni, vi har Sky Showtime med oss. Streamingtjänsten med alla exklusiva serier och filmer. De har ju bland annat fått in den stora, stora Oscarsvinnaren Oppenheimer. Och sen är det ju Agges stora favorit, Alexander Rappaport, i serien Veronica. Ja, en liten rek från mitt håll. Verkligen. Och ni får ju hela Sky Showtimes utbud för enbart 79 kronor i månaden. Det är riktigt bra. Tack så mycket, Sky Showtime. Stort tack. Förlåt. Jag blev upprörd här nu igen. Berätta. Precis lugnat dig. Ja, men nu är det någon tjomme i chatten som tycker att jag sitter och försvarar att hoppa på familjer på läktaren. Det gjorde jag det gjorde ingen ändå här. Nej. Inte. Nej. Skärp er nu för fan. Fultolkning. Ja, nu tappade jag tråden helt. SM i fultolkning har börjat. Så slankt det tydligen något könsord också. Det får jag be om ursäkt för. Det, så ja. Ta avstånd från. Så, åka hem till Göteborg. Ja. Gräva ner mig i snön. På tåget. På tåget, fastna någonstans på grund av snökaos. This is Alingsås. Ja. 16 timmar hem. Det var folk som tyckte att har en bilkör här nu. 16-20 timmar här i Sverige. Ja, det var väl nere hos Aydin och gänget som det var typ 2,5 mil, läste jag hela natten. Det är ju klassiker. Men när vi ändå har Värnamo uppe. Det kom ju uppgifter i morse från en Bayern-podd. Mm-hmm. Ansedd sådan. Svänger om Bayern som säger sig ha uppgifter om att Enes Ahmetovic är klar. Oj. För Hammarby. I en roll från och med i sommar. Okej. Var det head of football? Head of football eller någonting. Det är oklart. Fan, hur många har de där? Men det ska tydligen, han ska tydligen då vara klar för alltså handen. Vi ställde ju de här frågorna till Enes för någon månad sedan när det först kom upp. Och jag sa inte ett ord, men ändå blev han arg på mig för att jag fick honom att brista ut i skratt. Så att det smilet som Enes hade då sa väl kanske någonting. Nej, men han var ju ganska transparent då. Att så här, fan, han har som många andra i den här serien jobbat länge och hårt. Ideellt eller gratis eller för små pengar, och har drömt om att på något sätt ta nästa steg i karriären som ju vilken fotbollsspelare som helst. Det gör ju såklart de som jobbar i organisationerna också, och med all respekt för Värnamo, vad de har gjort sportsligt, så är ju såklart Bayern någonting annat. Så att det, ja, om uppgifter kommer från initierat Bayern-håll nu, så känns väl det känns väl rimligt på det sättet. Jag tror de hade lagt den på is, den rollen. Den var ganska het i, var det höstas eller vintras? Här? Framförallt under senhösten, va? Ja. När man pratade om det, exakt, den här från Barnsley, och sen så var det väl mer eller mindre sagt att det var bara formalia, och så blev det ingenting av det. Frågan är, vad i helvete händer i Värnamo då? Liksom? Alltså, man kan se ett potentiellt korthusras, så säga, eller korthus, men för att jag menar. Alltså, både ja och nej. Man samtidigt kan se det, menar jag. Jo, men samtidigt så det har vi spelat en match och sådär, men alltså, när det blev klart med Kim till Bayern, så då, hade ju kunnat se det då också, så att säga. Men det känns som att de även här, nu är det Ene som är arkitekten, känns bakom, han har gjort jävligt mycket. Det håller jag med om, och av allt, liksom, allt man kan se och allt man kan bedöma vad Värnamo har gjort, så har han gjort ett jävla otroligt jobb. Jag tror, precis som i mycket annat med Värnamo, som när vi pratar om Kim, eller nu när Anders kom in och var redan liksom förutbestämd. Ja, men exakt. Det känns som antingen ett, att de går på någon som Enes har rekommenderat, eller två, att man alltid kan bara plocka upp Jonas Tern precis när man vill. Ja, just det. Vilken som helst roll. Ja, han är alltid redo där. Men inte på pappret. Nej, men så här, den stora anledningen, så här, om jag bara får göra min utifrån perspektivbedömning, den stora anledningen till att det känns som att Värnamo kan klara att tappa Kim är ju Enes. Och ska man då tappa, alltså då
Men det, vi har blivit förvånade för. Ja, men jag blev också förvånad över att deras premiär slutar kryss och inte med Elfsborgs vinst. Så att de är bra, ja, då, bra på att resa sig också. Då mös man, kan jag säga, när Elfsborg bara klarar 2-2. Och ska man tro statistiken att vinner du inte premiären, blir det inte guld. Är det så? Mm, det har väl varit så de senaste alltså, det har varit, ja. 16-17 åren eller vad fan det är. Men ja, kan vi räkna bort Elfsborg från guld i år? Ja, 2018 minns du vad som hände då? Då åkte Gnaget ut på straffar i Svenska Cupen, vann sen premiären 1-0 hemmaplan. Mm. Bara säger. Narrativ byggs ut i Solna. Ja, men så är det. Härligt då, ska vi börja runda av. 90 minuter har gått, snabbt gick det. Ja, otroligt. Fan, jävla fint att vi är igång. Jag sa det förra fredagen, äntligen ska vi gå igång. Och nu är vi igång. Ja. Jävla premiäromgång. Det känns konstigt att AIK inte... Alltså, vi har lördagsmatch, men man ska inte gå. Det känns jävligt konstigt. Ja. Kommer man får inte heller mycket göra de lördagsmatcher. Kommer inte folk trilla dit ändå? Nej, jag tror inte det. Ja, jag hoppas inte det. Ja, jag tror fint om du står där. Ja, nej, jag... 21 biljetten som stod där. Sorry gubbar, fick sånt jävla sug va? Sol och capo. Ja, nej, men det blir en fin allsvensk omgång ju med det stora Josse. Vi kan bara avsluta med det. Stora är ju nere i Malmö. Ja. Bayern på besök. Såg att någon bajare la ut det så här. Här borde vi starta med borta mot Malmö. Mm. En elva som kändes som att ja, då slutar också matchen 10-3 till Malmö. Lite det var bland så. Det offensivaste man har sett. Lite så. Men det blir intressant att se hur Bayern tar sig an det på riktigt. Ja, och kom ju såklart in med högt självförtroende efter en premiär där man inledde lite halvsvajt men ändå får med sig tre pinnar, tre mål och hela den biten. Men att komma ner till Malmö efter vad Malmö presterade och dessutom Bayerns historik nere i Skåne är ju inte den bästa heller. Så att jag tror att det kommer bli jävligt öppet till en början. Det kommer nog smälla på. Jag blir jätteintressant att se vem det är som får äran att döma den här matchen. Det är ju inte klart. Den brukar väl komma 3 dagar innan. Jag såg att Bayern eller AIK BP ska dömas av Kristoffer Karlsson inför 30 betalande åskådare. Ju... En person som gillar att stå i centrum i vanliga fall. Ja, han kommer ju känna att fan, det är helt my time to shine. Ja, nu får jag köra här. Det händer någonting. Jag ska bara dra en anekdot hemifrån. Jag var ju hemma och firade födelsedag och påsk och sådär hemma med familjen i Sölvesborg. Och min farsa som ni kan tänka er är liksom den typiska tv-supportergubben. Liksom hatar förseningar, tycker det här med rök och bengalavbrott, det bara stör alltså mallen. Mm. Och sen så ser han då att, eller då liksom ganska bra ljud i systemet och hör den här bangen då, eller vad det nu var, det, om det var en fyrverkeripjäs eller vad det var som satt i sal, det råder väl fortfarande delade meningar om det, men Kristoffer Karlsson liksom samlar alla och spelarna står ju kvar ute och nej, han ska samla dem igen och tycker att det är lite, att det är viktigt att nu ska vi missanfölja protokoll. Och jag ska villigt erkänna, jag var väldigt orolig för att det skulle bli typ ett sånt här statuera exempel grej. Och sen så tar det då 3,5 minut och sen är spelarna tillbaka liksom, står ju fortfarande kvar nere i tunneln och kommer upp. Så jag frågar farsan så här, vad tycker du om domarens lilla insats här? Och han bara, uppvisning. Pappa bara, jag tror han var, när han var liten, han var ordförande i elevråd. alltså utan att ha sett liksom, eller ha någon relation till Kristoffer Karlsson, så bara agerandet kring att nu ska jag minsann bestämma hur det ska se ut här. Att det var mycket, eller fick stämpeln elevrådsordförande. Och det piggade ju upp. Ja, och fel har han inte heller. Nej, det har han ju inte. Tappa laddan. Fan vad fint. Härligt då. Den och mycket mer, men vi är tillbaka redan på fredag. Ska vi ju vara tydliga med att säga. Yes. Härligt då. Andelar och sånt, Nine ute nu. Det gäller att vara snabb där. De går ju åt både Toto-svenskans men Toto Lives och Rubitania som ni vet. Ja, men allt är på atk.se/toto, men man måste vara över 18 år för att spela och har man problem med spel ska man gå in på stödlinjen.se. Avslutningsvis bara, för vad tror du om mina mentions nu? Kommer de brinna eller klarar det mig skapligt eller? Ja, du kommer knappt klara ut ur Stockholm här. För jag har någon poliseskort här utanför. Jag får hänga med Jocke Boy medan han går. Som att det skulle göra det bättre. Man kan få Josse Bladan och Jocke Hanes två flygare. Klart det är jackpot. Härligt. Engagera och sånt, men tänk på tonen hörni. Så ses vi igen på fredag. Tja! Säg så. Hej då!